Tjena tjena, välkommen tillbaka till ännu mer Diablo 3. Nu ska vi till Enter the Ancient Waterway in Dalgar Oasis. Jag uttalar säkert inte det där rätt, men who can blame me? Alla så här grejer, alla så här namn på länder och städer och skit i World of Warcraft till exempel. Man kan fan inte uttala ett dyft för att det är så jävla konstiga ord. Det känns som att allting är påhittat. Slakt. Det borde väl vara uppåt här, va? Jag misstänker det. Nu är blommorna en luriga basars. Trampa på ormen för extra poäng. Snake. Vad då är det här på? Är det en unik fiende? Lite vit här. Special, ja, det kan jag inte se från de är döda redan. Och så fetton. Men sen är det inte han som summonar dem typ. Jag tror det. Slakta! Okej, så där. Det kommer bara fler och fler här. Alltså. Let's dra iväg. Fast en kista. Så det är bara trash som vanligt. Typ. Mycket cash har vi nu, förresten 83 000, det gillar vi. Måste vi kolla här. Alltså nu är jag inte riktigt säker på vad vi ska, om vi ska uppåt här eller vad vi ska göra. Eller om det kan vara någon random någonstans i det här stället. Vet inte riktigt, kommer inte ihåg. Jag skulle ha läst texten, men jag tror inte det stod någonting om vägbeskrivningen i alla fall. Så vi får väl chansa lite här och gå upp hit. Phone pile. Dit ska vi, så vi gick rätt faktiskt. Gick på magkänsla, det stämde ju. Det brukar alltid vara norr man ska. Almost always. Knockback gör de i deras special. Det fick vi smaka på där. Wow. Strass. Vilket jävla namn. Jag kan inte tänka mig någonting snyggare alltså. Plus för kreativitet dock. Då drar vi vidare. Får inte Kulle snacka här eller? Oh yes, gör det. Okej, då är vi här igen. Då kommer vi träffa Belial. Fast han är i Emperor Hakan-form. Då drar vi upp hit. Svärmar med insekter. Man, can't let those live. Slakta! Åh, ding! Förresten, level 24. Tar sig! Faktiskt. Greater health potions. Eller potion, snarare. Jaha, vi tog upp en bok. Det är därför jag snackar. Alltså de där är snygga, typ springmaskar eller någonting, för de kommer ju ut ur magarna på de där tjockisarna. Så ja, inte så fräscht. Här är de dock utan sina tjockisar. Det var ju springmaskar, jag har faktiskt sett dem i mikroskop. Vi tog lite vatten ifrån en riktig slabbdamm i närheten av skolan. Fullt utav dem. Man kollade på vattnet, simmar runt överallt, små jävla maskar. Full fart, snabba av dem. För sin storlek alltså. Så man ska inte dricka utav det där vattnet alltså, för de överlever väl matsmältningen till och med.
Man får passa sig. Nu får man inte skatta snö och grejer heller, för att springa ska jag nog inte så kul. Jag håller på att hitta vägen, där ser jag ringa på kartan. Ja, bra det. Ching, ching, ching. Strunta i skattkistan, det är bara trash för en OS. Vita grejer och 60G säkert. Som vanligt. Alltså, det fanns ju skattkistor i World of Warcraft där från början i alla fall. Då kunde man hitta lite skattkistor. Men nu så finns det typ inga, och det tycker jag är lite dumt. Det fanns ju en anledning att gå ut och leta efter dem där, för det var ju bra grejer igen. Det var trading goods och allt möjligt. Typ hitta potions och lite cash. Alltså, det var ju bra att hitta skattkistor, men nu finns det ju inga. Alltså, what the fuck? Var är alla skattkistor någonstans? För en OS Rift inga skattkistor heller. Guild Wars 2 har den, men de dyker bara upp när du har dödat en boss eller klarat ett svårt event. Så, inte så mycket treasure hunting precis i dagens MMO-spel. Sådär. 3G. Hur mycket har vi nu då? 84K. 84 kilo G. Då ska vi upp den grejen. Sen drar vi ner hit. Sen tar vi den andra vägen. Jaha, vi måste gå igenom här först. Här står ett jävla fräscht. Alltså det fräschaste är ju liken som man kan trycka på och se om de har cash inuti magen. Men för första förstår jag inte, har de käkat en massa stålar och utrustning eller? Sen så är det äckligt också att deras mage exploderar. Jävla virvar med färger. Fick lite cash. Massacre, men jag fick ingen experience av det. Tyvärr. Heavy axe, när vi vill luta. Let's dra vidare. Där kommer det grabbar. Här har vi en sån där lika så det. Åh, fan, vad ska han ha cash i magen för alltså? Fan, han har käkat. Jag tror det skulle komma fiender också, men det gjorde det inte. Där kommer det fiender dock. Inte springa allt för långt utan att möta fiender. Kommer att det här spelet är dock asbra, alltså, så det är kul att slåss. Det är det viktigaste när man kör ett RPG-spel, att combat är kul på riktigt. Alltså. För det är det man kommer spendera nästan alltid att göra. Slakta! Ja, vi har kommit en bit i akt 2 nu faktiskt. Borde väl närma oss hälften i alla fall. Vad är det med grabbarna? Här kommer getingar också. De typ skjuter sina barn. Det är fjädra morsor egentligen. Typ föder sina barn på liksom sina fiender. What the fuck? Förresten, jag funderar på det här. Delfiner är ju däggdjur, eller hur? Det är de ju. Betyder det att det går att mjölka en delfin och dricka delfinmjölk? Ja, det måste ju fan gå, för alla däggdjur har ju... Liksom, de har ju mjölk, för fan. Och bröstvårtor och sånt där. Alla däggdjur har det. Så ett glas delfinmjölk någon. Kanske kan starta en fabrik med delfinmjölk. Låter gott, kanske. Större fel på det. Men jag tror inte det skulle sälja särskilt bra, för jag tror inte folk vill ha delfinmjölk. Nej, men, nej, det kanske inte är så gott heller för den delen. Det är nog inte liksom komjölk. Hur kommer vi in på det här? Let's koncentrera oss på slakten istället. We must stop them! Lycka till, säger jag bara. Trashfien är inte ens svåra på Inferno. Men det är lite svårt som fuck på Inferno. Så. Kom igen. Jag väntar på att den attacken skulle recharge. Får buffa igen.
Vi har varit här nere ett tag, jag borde hitta utgången snart. Okej, vi har gått in i typ en stor cirkel, så jag betvivlar att den här gången är den rätta, men man kan alltid försöka. Vi kan inte lämna den så här outforskad. Vi är inte litjäkel med 2000 liv. Yes it was. Pang. 141 spänn. Åh, det var stopp. Det var det jag misstänkte. Då måste det vara här borta. Åt öster. Tramp, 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 tramp. Ja, det är en ganska ren kloak där för en noise. Inte så mycket skit och grejer här i. Ja, typ som nu skulle de animera det egentligen. Det skulle bli ofräscht. Alltså, by the way. Om man har tjockis här som exploderar och kommer ut springmasker. Det är fan gross alltså. På riktigt. Pang, alltså jävla självmordsbombare. Finns det bara en väg kvar som det måste vara. Då drar vi dit. Så att vi kommer upp härifrån någon gång. Pang. Jag måste fundera på hur mycket minne jag tagit upp på datorn eller det, för jag har ju spelat in ett gäng avsnitt nu redan. Jag vill inte att det blir fullt. Det är snart dags att börja ladda upp grejerna antar jag. Pang, pang, pang. Insektsvärm. Okej, ett vägskär. Jag tänker satsa på rakt fram. Jep, där kommer pilen. Det gillar vi. Oh yeah. En fiende. Nej, det är det. Det är fint i på FX här. Man typ smånar spindlar. Nej, inte spindlar. Skelett och zombies och grejer. Och sen så tror man att det är fiender hela tiden alltså. Varför dör de inte för? Och här var vägen upp. Yes. Nu blir det med i nästa avsnitt. Ha det asbra. Tack så mycket för att du kollade och hej då.